I den här videon ska jag visa hur man läser in data i R. Först och främst måste man ta reda på vart någonstans i datorn som man är. Det gör man genom att skriva följer. Då får vi reda på att vi är users, Daniel. Där finns inte min fil. Därför måste vi ställa in så vi hamnar rätt. Kan vi se om vi kör den där igen. Att vi har hamnat någonstans. Och så vill vi titta om vår fil finns där. Kan vi BR-lista de filer som finns där vi nu befinner oss i datorn. Kan vi se att vi har tre stycken filer. Vi har en CSV-fil. Vi har en SAV-fil. Vi har skriptet som jag just nu skriver i. Nu ska jag läsa in den där filen. Jag kommer kalla den för D, för data. Den här koden talar om på vilket sätt kolumnerna är separerade i filen. I det här fallet är det semikolon. Det här kommandot talar om huruvida man har rubriker i sitt datamaterial eller inte. I det här fallet är det så att vi har rubriker. Kan vi titta om datat har kommit in genom att kolla vilka variabler som finns i datamaterialet. Vi kan se ålder, utbildning, kön och momsbedrägeri. Vi kan också kolla på datat genom att skriva view. Får vi upp en matris som ser ut så här. Här har vi alltså vårt data. Vi kan slutligen göra en summary över datamaterialet. Vi kan se lite olika indikatorer på ålder, utbildning, kön och momsbedrägeri. Det finns också ett kortkommando som man kan använda sig av om man har sin fil just semikolon separerad. Då kan man skriva CSV2. Då behöver man bara skriva in filnamnet. Då behöver jag inte skriva något mer. Då kan jag ladda in den. Och så kan vi kolla bara så att vi har filen där. Ja. Om vi nu har en SPSS-fil. Det här. Det är en SPSS-fil. Hur gör man då för att ladda in den? Jo, då kommer man behöva ett package som heter foreign. Kör vi den. Och så kallar vi den här för data 2. Skriver read spss. .sav. Så läser vi in den. Kommer vi få upp en varning här, det kan man strunta i. Det blir alltid varningar, väldigt ofta varningar när man läser in SPSS-filer. Men det behöver inte bry oss om för det blir inget fel på datamaterialet på något sätt. Vi kan också kolla på det där materialet, hur det ser ut. Det ser precis ut som det förra. Om man nu av någon anledning inte vet vart någonstans, vad det heter där man har sitt datamaterial. Alltså om man inte kan skriva den här formen eller om man inte tycker att det känns motiverat att göra det. Så kan man också göra på ett tredje sätt. Låt oss öppna en CSV-fil igen. Då gör vi med kortkommandet. Och istället för att här skriva vad filen heter så skriver vi file choose. Så gör vi den där. Om vi nu trycker på run kommer upp en dialogruta. Och vi kommer hit och vi kan öppna den på det sättet. Vänta lite grann. Och det materialet är också inläst. Så lätt är det att läsa in data i R.